du fick Uno Kronqvist att säga sådär. Vad tänkte du på? Ja, men han är ju så lätt lurad. Jag ville hämnas. Såg du inte Beatrice min? Var det värt det? När Remmer, hon bara stod där och log. Det kändes förnedrande. Ja, jag led verkligen med dig, mamma. Han skämde ut mig totalt. Alla tittade bara på mig. Nej, det gjorde han inte. Alla tittade på den där intendenten. Det var han som skämde ut sig. Hur kunde han säga så om Reidar? Mamma, tänk inte på det där nu mer. Vet du hur det kom sig att Uno Kronqvist var där? Nej. Vem hade bjudit in honom? Nej, jag vet inte. Men vi kan inte ha en intendent som beter sig på det sättet. Nej, verkligen inte. Jag vill veta hur du ens kunde komma på tanken att göra det du gjorde. Utsläppad av vakterna på årets redarbal. Du har skämt ut både dig själv och hela Frejas besättning. Ett beklagligt missförstånd. Festkommittén hade inte fått höra någonting om mina avsikter att hålla tal. Det var inte inskrivet i programmet och då gick det som det gick. Jag hade ytterst pinsamt för alla inblandade parter. Ja, det kan man lugnt säga. Vem hade bett dig att hålla tal överhuvudtaget? Ska jag vara ärlig så var det min egen idé. Jag tycker att gamle direktör Dahlén förtjänar all den aktning och respekt han kan få. Och du tycker att ditt tal visade honom respekt? Jag tycker att jag fick fram en mycket personlig vinkling på det hela. Självaste Katarina Remmer gav mig en eloge. Om det inte vore så att Rebecca Dahlén själv hade bjudit in dig så hade jag vidtagit disciplinära åtgärder. Men som det är nu så kommer du undan med en varning. Att hålla tal, Kronqvist, det är en sak. Men se till att ha både mitt och festarrangörernas godkännande nästa gång. Naturligtvis. Jag ber om ursäkt. Det var allt, Kronqvist.